السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إخواني في الله وبرادو سيسرار، الحمد لله في سمونغا مسلمر سم إلسكار شنسلان وبات فاست رمضان ده هاري نيتي فين جري سمونغا إلسكار أتشنا أوف ده هار مع فاست رمضان أت إبلاند man brister i andra obligatoriska saker, men man gör det här. Och det är inte så att man ska säga nej, den som inte till exempel har slöja eller den som inte ber, han ska inte fasta. Det säger vi inte. Men vi säger att islam är viktig i helhet. Det obligatoriska är i helhet. Det är lika viktigt att fasta som att be. Det är lika viktigt att fasta och be som att systern ska ha på sig hijab. Vet ni varför jag menar, vad jag menar när jag säger lika viktigt? Det är wajib. Al-wajib huwa ma yuthabu alayhi fa'ilu wa ya'thamu tariku. I islam vi säger i usul al-fiqh att wajib, det är det som när man utför det obligatoriska, det är det när man utför man får belöning för det. Och när man inte gör, man syndar, för man inte gör det. Så min ärliga bror och syster, det är lika viktigt som att du fastar, att du ska hålla dig till bön. Det är lika viktigt, min syster, när du fastar och ber, att du ska ha slöja. Och samma sak gäller bröder, att hålla sig från haram och saker och ting som är förbjudna, det är också lika viktigt. Så Ramadan, det är en station och en chans att förändra sig själv. Ramadan är inte bara till att känna av törsten och hunger för att bryta fasta med någonting gott. Det är en station. Det är en chans. Det är därför Allah säger لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. För det är en chans. Profeten sallallahu alaihi wasallam, han säger رَغِمِ أَنْفُ ثُمَّ رَغِمِ أَنْفُ ثُمَّ رَغِمِ أَنْفُ قِيلَ مَنْ يَا رَسُولَ اللَّهِ قال من أدرك رمضان ولم يغفر له. Prophet صلى الله عليه وسلم i betydelse av den hadithen, han pratar om hur enkelt det är att träda in i Ramadan. Om man upplever den, så är det så enkelt att få ajr för den. Det är så enkelt att man får den där belöningen av Ramadan. Det är därför det är viktigt att förstå att gå miss om Ramadan, att gå miss om den här belöningen, det är du kan gå miste om den för att du ber inte. Okej, du fasta. Du får belöning för din fasta, för du är muslim. Men när du till exempel som syster inte har slöja, eller som bror lägger bönerna ihop utan någon anledning och missar bönen och gör massor med andra saker som skadar din fasta, det är inte tillåtet. Vet ni, mina ädliga syskon, att i islam, när vi betalar zakat al-fitr, när vi betalar den zakat, den där summan pengar som allmosan som vi betalar i slutet av Ramadan, det kan vara 80, det kan vara 75, de här summorna som vi betalar till moskéerna, vad är meningen med dem? Det är zakat, betyder renhet. Vi renar våran fasta och allt dyrkan ifrån bristerna som vi har gjort, så vi betalar sadaqa. Det är form av zakat. Hur ska du då kunna täcka det om du inte ber? Eller om du, min syster, har ingen slöja? Det är dags nu i Ramadan att du förändrar ditt liv. Allah har gett dig en chans. Paradisets dörrar är öppen. Helvetets dörrar är stängd. Shayatin är fastkedjad. Det är dags att ta vara på den chansen. Du har nu bästa chansen att ta på dig slöja. Du har min bror bästa chansen att börja be i tid. Du har min syster bästa chansen att börja be i tid. Du har bästa chansen att sluta röka. Du har bästa chansen att sluta och spela och lotta och såna här grejer. Du har bästa chans nu, för det är Ramadan. Så det är dags att använda sig av den chansen fullfärdigt. Må Allah belöna mig och belöna er och er.